smärtsam. Han plockar in Sänger. Johan Larsson, ska han ta en till då? Var ju riktigt startsnabb också. Får vi se här då. Ja, den här gången är Polka Kombi 530 som är snabbast iväg. Och det är Magnus Jämtö från Valdemarsvik som hade 4 poäng efter första. Och Märsan då, var hamnar han? 3, 4, 5, 4 är han just nu. Och Polkan på Bryhås uppe på vallen och klappar där borta. Vad händer sen då? Rena karambolaget in i tallkurvan, ut i tallkurvan. Så har vi en golfåkare då, Janne Rotko ifrån Empo Rion som är i ledningen. Som hade 5 poäng i röta för luften. Nu får Polkan Kombi där. Kommer på andra plats med Magnus Jämtö från Valdemarsvik. På tredje har vi Märsan Kombi. Valdemarsvik-gänget, är de ofta på kullen? Jajamän. Inte så där riktigt som de brukar vara. Och Rotko fortfarande i ledningen då med sin golf. Före då Magnus Jämtö och på tredje har vi Johan Larsson ifrån Östmark på fjärde av 438. Och det är Jonas Nilsson från Varberg. Bärsarna punkar och flyter ut efter det här och kommer en svart sav som en skjuten ut kanon på tredje. Sen är frågan om man ska hålla i den. Nej, det gör han inte. Janne Rotko däremot går bra för den fram i ledningen. På andra plats Magnus Jämtö och på tredje har vi satt den där på två. Det är Emanuel Jonsson från Silverdalen. Rotko då, fortfarande i ledningen. Före Magnus Jämtö. På tredje alltjämt Emanuel Jonsson på fjärde 438. Jonas Nilsson, 5 har vi 446. Vilka som vinkar. Sistern värsta kommer med punka. Ja, det har han. Han åker på punka på båda bakhjulen. Aj, aj, aj. Han går inte rätt kört. Får han i alla fall en pinne här och kan ta en andra chansen. Det gäller så att han får till mål nu då. Det är väldigt viktigt för hans del. Janne Rotko på väg mot sin första hitseger. En andra hitseger. Vidare till lördagens race. Rätt kört. Tvåa Magnus Jämtö. Trea kommer Emanuel Jonsson. Fyra kommer 438 Jonas Nilsson. Femma 446. Rickard Tomingas och sist och Märsan Johansson. Ja, tror du dubbelfrutering då? Varning på 428 fick hon. Då är det tufft. Men han tar sig över mållinjen för egen maskin och inte nog med det mina vänner. Han punkterar. Då så, är det klart för start igen då? Och vi ser här, har vi Magnus Svärd, Marcus Svärd har 7 poäng här, täcker de iväg. Och så prölar sig på för det står härliga till här uppe ledningen, 440 med Polka Kombi då. De pratar farligheten ner i långsträngen, vad händer sen då? Det var det nära att det var rena från folkkrocken, men han redde ut i Polka Kombi. Och så har vi hängröven då som är uppe, men trodde jag, han flyter ut alldeles för långt med den här Volvon. Han är ett häftigt stup på den. Det är till mycket, som kärd, det är lite tungt och farligt, men så har man. I ledningen har vi en ifrån Dalby Motorklubb. På andra platsen har vi 479. Daniel Stålberg, Östermär, Närkes RNC. Kommer här i ledningen fortfarande Göran Thomas Hultgren före Daniel Stålberg. På tredje har vi Wiggren ifrån Martin efter kommande Martin. Där är det full attack där borta. Låsson som tar upp på tredje istället. Jonas Bernroth, 516. Wiggren och Wiggren. Ligger 540 och det är Marcus Jonsson och så har vi då Svärde på sista plats. Thomas Hultgren, Daniel Stålberg. Så Marcus Jonsson, eller Jonas Bernroth, Silverdalen. Svärden plockar en placering, uppe på en femte nu. Men det är fortfarande Thomas Hultgren som har 5 poäng i första på väg mot Elite. Han hade 5 poäng även i första. Han ska få 5 poäng. Kommer nog att gå. Så Thomas Hultgren, Dahlby kommer att plocka hem det här. Jo, vi
men visst blir det så på andra platsen Stålberg. Trean kommer fram 116. Jonas Bernroth på fjärde, Martin Wigren samma, Marcus Svärd. Och sexa kommer Lillfolkan som vill stå efter. Och var vatten på plattan och här sticker de iväg då. Snabbast av plattan kommer här, blir lite karambolat som strott, men det är 531 som sticker ur där. Andreas Rami från Östmark, MFM. Sen är det Silverdalsåkan Dennis och sen på en tredje har vi Kim Koivu, Stockholms Filtum. 531 på lite vobbel med sin Volvo kombi där. Men håller fortfarande ledningen 531 som är Andreas Rami. Men en andra plats. Där är ledningen nu. Dennis Strömholm hade också en andra plats. Kim Koivu hade en sista plats. På en fjärde där har vi satt med 536. Johan Ingmarsson Varberg som har 4 poäng. Och så Volvo Kombi som har blivit passerad av Dennis Strömholm. Och Koivu på andra plats nu. Ja, vi ser ner i långsvängen där vad som händer. Strömholm är fortfarande i ledningen med Koivu på en andra som jobbar kopiöst. Han behöver verkligen en hitseger om man ska chansa på i den tredje omgången. Han har bara en poäng. Han tar lite stoppen där med Golfen och då är det Europa på andra plats. Johan Ingmarsson på andra. Det är fortfarande Dennis Strömholm till finalen. Koivu, Varberg. Åh, då sitter han utan att mycket Koivu. Uppe på en andra har vi istället Johan Ingmarsson som bara hade 4 poäng. Uppe på andra nu. Koivu på tredje, på fjärde har vi 416. Och det är Kenny Karlsson. På femte har vi satt med 531 med Volvo kommer Andreas Ram. Sist har vi satt med 441 Per Benjö. Men där borta har vi Silverdalens Håkan Dennis Strömholm. Har en andra plats. Johan Ingmarsson jobbar kopiösa bakom. Den har bjudit upp på lite fajta. Andreas Ram, sist 441. Per Benjö. Jag vet inte om de har sämre däck idag, de har halv sista. Näst sista hittet i denna andra omgång. Här sticker vi med, vem kommer snabbast av plattan då? Fyra Volvo och en topp. Och sen har vi en som går runt här och får ta nya tag. Ja, han har ett bättre tid så det är bara på ner. Ja, men det är då som har kopplat ledningen där borta. Är det Christian Gustafsson, MK Ron Askersund, det måste vara. Så att de är 470. Kommer de här på tillbaka vägen, är det så? När han kommer här med Volvo kombi. Visst, är det det? Andreas Lund, Säffne. På tredje har vi där 455. Det är Peter Jonsson, Johansson från Vartgränsland. Och 5485. Thomas Pihl, Enköping och sen luckan ner till sista bilen. Fortfarande i ledningen och Christian Gustafsson, en foran Askersson. En hitseger hade han efter första. 532 hade efter Lunds bästa, hade 3 poängare. Och de två rycker undan. Genom metallkurvan då räcker de på med sin Volvo-skock Christian Gustafsson. MK Ron Askersund. Oh, där var han uppe på kursen med framhjulet. Och det var nästan faktiskt. Han rädde ut det där. Bra tryck har han på Conny Christian Gustafsson. Jagandes hela tiden bakom Andreas Lund. Och så duckar han inte tryckar in fram. Peter Johansson Vetlanda. Ut på slutvarvet med Volvo kombin i ledningen. Christian Gustafsson som är på väg mot sin andra raka sjua. Kommer igenom tallkurvan där borta. Och riktigt rätt går det för Andreas Lund där. Sjätte åkan på andra platsen. Riktigt rätt att han är på den raket ut. Och regar då mot sin andra raka. Går i mål här, Christian Gustafsson. På andra plats kommer 532. Andreas Lund, Säffle, 3455. Peter Johansson, Vetlanda, på fjärde plats, 485. Thomas Pihl, Enköping. Och en bra... 421, Jonathan Karlsson, Skellefteå, som har 2 poäng. Och där har vi dem som ska ut i. Då ska vi se.